Snart är det dags för det fjärde heatet att göra sin entré. Det är Emilia, Simone, Kristina, Matilda, Linnea, Jenna, Josefin och Klara som ska simma i detta heatet som väntar. Och alldeles strax är vi redo att dra igång. Information är också att för er som har beställt mat inne på hotellet Ekoxen till kvällen så har vi gjort en förändring i menyn och det kommer istället att serveras i afton chili con carne med ris. Så har ni fått denna information även här. Då är vi redo och kör igång hit nummer 4. Då har vi alltså det fjärde hitet i vattnet och vi gör så att vi kallar hit 5 till start. 8 tjejer ska simma och det är på bana 1 Amy Molin Rystner från Gävle. På bana 2 kommer vi att se Ella Arén Andersson från Järfälla. På bana 3 Klara Johansson Sydsim. Bana 4 Klara Tistrand Göteborg. På bana 5 Alva Widmark Södertörn. På bana 6 Hilma Ramdén Södertälje och bana 7 Miranda Ingvarsson Ängelholm och på ytterbanan bana 8 Linnea Gippert från Sadsjöbaden. Det är alltså tjejerna i det femte hitet. Det fjärde hitet har kommit halvvägs. Osbys Simone Karlsson är snabbast dit upp, 33.65. Hon är cirka 7 tiondelar för Matilda Hoff från Landskrona som vände som 2, 34-39. Simone Karlsson alltså ledde 33-65 upp över vändningen. Hon kommer också segra i detta fjärde hit för Matilda Hoff och Linnea Englund. En 10-39 för Simone och en 11.62 för Matilda Hoff, Landskrona tjejen, och Linnea Englund, Karlstad, en 12.32.